Jesper. Nej men hallå där och välkomna till avsnitt 5. För ni är avsnitt 6 menar jag, hallå. Nu ska vi köra en ny draft om Legendary. Oh, fuck my life. Yeah, very. No, we don't do that here. 4-3-3. No fighting here. No fucking here. Okay. No we're fucking here. Ja, we got the bad start. Vi får fortfarande inte sedan. We got the bad start. Yes! We got the bad start. Sen bara, yes. Vi har en gäst idag också. Kom med då. Ja, jag är Armin då. Jaha, det visste inte jag. Ska vi säga, ni är... Oh my god. Serbia! Är bra namn. Hej, varsågod. Jag ska säga, du får ändå tre pix. Två. Nej, men... totalt nästa tre pix. Satan, du tar mig med. Ta det hela mittfältet. Så tar han hela backen. Gerard! Han ringer någon kompon. Fan, vänta ner. Så, kom. Ja? Ja, Anton, vill du spela fotboll med en OS då? Oskar och Alvin och Oskar. Nej. Ta Tillemans. Alltså... Tillemans! Om ungefär... vad kan det en bli? En timme. En timme kanske, ja. Alltså jag kan skicka. Varför då? Varför då? För alltså jag är från farfar nu, men vi ska hem snart. Jag vet inte, det är där snart liksom. Jaha, ja, så är det bort något. Det är snart i alla fall. Men, ja men, jag får... Ja, det är bara, ring, det är bara... Ja. Hej. Ja. Fan, Oskar har ju fan tappat micken i brallorna. Nej, jag har haft det idag. Jaha, det visste inte jag. Van Dijk 99. Maguire! Vi tar honom. Trent. Oh my god, vad fucking nära det var. Oh my god. Alltså vi fick ju Trent, men det var lite fler Trent. Ja, det är därför. I know, it's called the devil, we shall never leave. That's weird. Yeah, you stupid bitch. Messi is fucked up. Messi is fucked up. Sol! Solen. Ska du hålla, ska Courtois och du hålla nollan hela? Ali! Ali! Åh oh, fan, vi får fusion i toppen. Nej, Domingos. Nej, Domingos vill vi också testa. Men ta ut till oss. Vi behöver bara vänsterback och målvakt. Mm. Eller egentligen behöver vi bara målvakt. Mm. Oj. Testa att sätta honom i målet. Och sen sätter vi in vänsterback. Ja, vi snottar ett snyggt. Det är en mindre kina. Jävla. Nej, det är ju dumt. Jag tror att jag är killing you now. Jag är killing. Bärkamp! Vad finns det jävla många strikers? Ja, men de får vara på bänken. De är bänkvärmar. Men... Fan, men jävla vad bra! Jävla vad bra! Ska vi inte ha i laget? Jo, det går. Kom igen, få Baresi eller något nu så blir jag nöjd. Fuck, det är dåligt. Och det är Bergkamp! Som går! Och det är skott! Ja men han fälls ju fan den jävla. Jävla bakifrån också, det är helt hårt. Men Hasse! Max Aron! Fin kille. Nej alltså jag skämtar. Han är ju fin kille. Alltså varför tar vi inte bara målvakten? Ja, det vet vi inte jag. Jo, nu är det ju. Så jag går då, vilken kul jag är. Juris! Åh, jag trodde för att vi inte skulle få en enda Premier League. Ha in med Arons. Kemin löser sig ändå på något sätt. Men Arons, men in med Messi på bänken. Walker ut. Vier. Offside. Ja, det är 91. Det är skit tror jag. Nej, det hade ju, det hade ju. In med han istället för... Kapa han då. Istället för Neymar. Nej. Vi måste ju ha lite pengar. Satan! Ut med Domingos. Va? Vi måste ha ratingen. Skit i honom. Så, nu kör vi. Jag tror inte det kommer göra skillnad. Nej, men lite för rensningen kanske. Ja, kolla. Mm. Nu har sätter vi in istället för tidigare. Kolla om många ikoner har fuckat upp väljaren också. Kom! Levan för rating.
Ja. Det är bara kort och bara längd. Satan, vad dåligt. Satan är med. Och jag sa bara lite. Ja, nu kan du bara sätta in dem. För i helvete går det när man springer lite. Vänta. Nu ska vi se. Ja, det är inte jättedåligt. Helvete. Ja, det var ju det från början. Jag sa skulle inte vara med. Ja, det vet jag inte. Nej. Jag så, nu börjar videon. Nu börjar vi. En liten generator draft igen. Ja. Avsnitt 5 fick vi också det. Men den videon blev inte fan. Vi har fått som minst 91 rater. Ja. Ja, jag hade velat ta en serie. Den går ut. Kom igen då. Men det är första dag vi möter. Det är bra. Ja, för att möta som första dag. Jag måste byta. I swear to God, you stupid baby. Det är en matematiska. Det är bara matematiska. Sådär, nu släpper vi inte in ett jävla svar. I swear to God, you stupid baby. Jag vill så. Här vet du, fan är det här? Ja, det har vi. Ja, och nu har vi en god om det finns. Yes, ja. Yes, man, take it in fucking holy fuck please back now. Why don't domar ingen här? I kill you tomorrow. I kill you tomorrow. With the fucking knife. Here, man, what the fuck? No, I'm gonna kill you. No, no, you can go in and do it. That was a bad touch. Yes. That fucking, you know, like. Or nine. Nice. What the fuck, yeah, man. Man vänder sig om för klacken. That's a good question. That all the folks will have answer to. Men hur kan R9 missa? Det var för att jag inte finessar. Finessar och finessar. Finessar. Finessar och finessar. Ja då! R9! Vi kör varannan halvlek nu. Ja, det gör vi Leif. Vem är bäst av er på FIFA? Ni är nog lika bra. Kom igen då, Cristiano Ronaldo. Kolla här vilken diva då. Kolla här och han bara skjuter. Fiska vad du ska få. Jävla skit. Varför kom inte online nu då? Men vad gör han? Ska jag dumpa ner det? Klubba ner honom. Men jävla. Så ni får den där jävla polisen. Du äger ju party. Ja, det är bra. Liva då ska jag. Karl Malle, Liva party. Ja. Två är kvar. Det är jag och du. Har inte du livat? Mitt folk när du uppdaterar sig. Ja. Jag tror det. Kåpa han och helvete ner när han ska böla. Nu ska han ner och böla. Ja. Han ska lägga sig ner och böla lite. Fan, fastnat stumpa. Jävla hundstol. Jag får vara så jävla fel. Jag känns som att du definitivt kommer lite med mot sig. Ja, men YouTube-pistol är inte svenska. Så. Det är inga utav. Vi är så bra på svenska. Så det är... Den borde öka. Wow! Nej, men han då tar honom på kumaren alltså. Bara gå på kanten alltså. Och så passar han. Ja, men väl! Så det tar honom! Och det passar. Och det är skört fint. Och det passar. Och det är skört. Ey, fuck you. Vilken jävla idiot. Jävla bök. Förlåt! Nej. Varför tar du ett fekin? Ja, varför tar du ett fekin? Glor du om det? Verkligen. Jävla fint i slöv. Nej,
Ja, klubban är en som är död så här. Kom igen nu. Kom nu. Kolla här nu då, för fan. Bryter ni, kolla här. Men ja, ni har inget pris. Har de 97 pris? 98. Ja. 98 och 97 har ni. Kolla här. Kolla, vilken liten Ronaldo. Och kolla vilken Diva. Är Diva. Och sen så har vi Bergkamp. Som är där. Och sjukt med helvete. Nej. Ja, Peter. Det är fucking pisser på honom. Mm. Det är en alm, det är en alm som tappar bollen. Det är riktigt alltså. Det håller i alla fall nollan väldigt stabilt. Ja. Ja, jag förstår inte att du kommer här nu. Håller in här förslaget. Det kan vara så att jag däremot inte gör. Vi pappar hem den och han tar upp den och lägger sig. Ja, det är mål för det för Porto! Det är nummer två nu. Domingos va? Ja. Gå och Bergkamp för helvete. Spring lite och tjockis. Det är bra för dig. Får ni kalorierna lite. Nej, jag vet det. Ser så jävla mycket om kalorier och sånt. Jävlar. Vilken lång bar. Till Tello. Som hittar till. Tello. Där börjar det. 50 kronor. Ja, jag måste ju linda om min hand fan. Kolla här. Jag säger fan Simon. Maskar du lite? Ja, det är så. Jag vill hålla mig långt. Mask in here. No masking here. Only task in here. Hacker man. He's hacking man. Yes, he's going out. Oh, jävlar vilken brytning. Av vem? Av Maurice. Har ni låtit solen? En kablig. Mök. Åh, stoppen. Jag ska göra. Här varsågod. Du släppte in ditt första mål och det var Sergio Canales. Yes. Det var bara otur. Ja, han hade lite otur i början att jag kom till. Olof, kan du spela lite till i andra handen på? Ja, för då. För jag ska göra lite mål här. Lite mål? Ska inte bara göra ett? Nej, jag ska göra 13. 13 på 4, typ 5, 10, 10, 10. Kommer det göra det? Nej. Om jag blir arg om jag släpper in det. Nej, det är det. Okej då, så då kan jag släppa in ett självmål då. När jag kommer. Yay. Men då släpper du in ett mål. Ja, just det. Yay. Då gör du målen då. Ja. Ifall jag mår, då blir jag arg. Det är där jag är mål. Blir arg om jag är mål. Det får inte bli förlängning. Då jävla blir jag förbannad. Det är förlängning. Nej, det blir inget förlängning när jag kör. Nej, hur gör du? Ja, du kör förlängning. Förlängning blev. Vänta, är det förlängning? Det är en ring på golvet. Ja, det var det. Är det förlängning? Ja, nej. Vad är det? Med fjolet. Undermål. Ja, när han springer. Det är ju så målvakten har springer. Nej, för helvete du men. För helvete. Ska jag inte komma på det? Kolla hela, vänta. Börja där. Kan vi komma? Och sen... Det är Bergkamp! Fan och sen... jävla skit! Och sen Lee Neyman. Det är Bergkamp! Jävla kuk. Visst, det är synd. Det är synd. Det är monetize. Är det synd? Har du elbär det bakom den här fan? Egentligen orkar inte jag spela en bra här. Nej, inte jag heller. Jag orkar inte spela den här matchen heller. Men jag kommer ändå förlora. Om jag förlorar, då blir jag riktigt bra. Jag vill inte komma till straffar, för straffar det kan jag inte lägga. Ja, men det gör jag då. Ja, det är bra. Ja, det finns som extra stöd för mig att göra lite eftergivet. Jag har inte skadat. Du har skadat det. Ett dödpullskin ska komma till få det! Jag blev tappad. Get
Tror du, ska du köpa det eller? Nej, jag spelar inte pengar. Nej. Ja, senast gjorde det var på Batman-skrivna. Jo. Helvete, bara inte på sen bak. Senast jag gjorde det. Kolla här vilken liva han var. Skott fint och sen bara skjuta. Helvete. Illusion ever did. I swear to God, I swear to God, you stupid bitch. It's it! Season 2, Victor Umbrella. Helvete. Fan, vi måste ju vinna sen då. Ja. Ska vi spela för lite farlig sen då? Ja, men först ska vi ut och spela fotboll. Ja. Ja, men Oskar kunde som han bara hade gjort sådär. Ja, men han... Nej, Oskar är kvar. Jag vet inte, vi ringer honom sen. Ja, vi ringer hans pappa annars. Helvete, men nu har han mål ju. Det är inte bra. Jag är i mål. Jag lämnar han i mål. Ja, det är klart. Nej. Ja, det är min domare jävel. Jävlar domare. Gerard! I stolpen. Garincha! I stolpen. I stolpen. Kom igen nu, jag där kan jag förlora. No, you can't lose the game. It's rigged then. I will leave. Yeah. It's fucking game. I hate this game so much now. No, you're going, Ronaldo. You're not missing now. It's Bergkamp! Holy fuck, man. Oh, let me score a goal for you. Du spelar vår draft. Oh, holy fuck, I'm gonna lose this. No, it's okay. För vi leder med 3-1 och vi har R9 och det är lätt. Jag tror att vi har flippat in för fel. Kolla vilken deal han är. Han lägger den på kanten. Ja, men det gör det om vi släpper in mål. Det är en väldigt stor upprättning. Koppa henne för en. Men what the fuck? Det är min boll. Men ta bollen för fan. Vi hinner, det är lugnt. Bara råkapa. Bra. Det är sista matchen. What? Någon frågade José Mourinho på presskonferensen bara, on the day was it Spurs that were bad or was it Leipzig that were good? Vad sa han då? Mourinho bara, excuse me? You think we were bad? Men vad är det för jävla fråga? Då, vänta, vad ska du säga? Han sa, on the day do you think it was Spurs who were bad? Or Leipzig who were good? Fast det är en sån där typisk journalistfråga. Det är så jävla dum. Varför ska han få försvar av Tottenham? Tjärna då. Gjorde mål. Ja, de fick straff. Jag räddade, det är lugnt. Eller så missade han. Ja, det är så det här tycker jag var online. Gjorde mål för straff eller? Nej, jag gjorde en jävla... vanlig mål. En vanlig mål, jag tänker efter. Ja, men det kommer bli mål. Men det. Fan vad bra jag kommer svara. Jäkla bulle. Kom nu Ronaldo, nu har vi bråttom upp här. Men spring lite för fan. Så kippar vi in den här mot Bergkamp. Oh! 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 Det är Dennis Bergkamp! Nice. Koppan går fel. Ja, du kan spela klart den där så öppnar vi paxen på ditt konto också då. Ja. Om du får fråga. Ja, nu! Jävla förlåt! Det gick lite sönder. Det är slut! Vi kommer vinna! Jag har en extra kontroll. Det är med blås av domar! Det går 93 nu! Blås av domar! Jag blås av domar. Jag har fan gått 94 snart. Kolla Alvin, domaren blås ju bara av! 94 men 104. Ja, ni 124 minuter in. Men kan ska vi se vad det är på Pax? Ge dosan till Olof, han kan köpa. Jag tror kanske. Nej, vad fan snackar du? Ja, här nu får vi öppna Pax. Får jag öppna ett Pax? Ja, det är klart. Du har hjälpt mig. Nu ska jag se vad du får. Ingen färs nu då. Men det är helt okej, okay, Pax. Vilken är då? Den högra. Du får öppna den. Ja, öppna. Öppna den. Ja, ah, förlåt. Vad var du, Oskar? Jag har inte öppnat dig. Det är ingen bord. Nej, det är inte så.
Det var ju blå. Det var en blå kille. En blå. Det var en blå kille. Tänk på att Timma Fie fanns. Jag skickade jag till träningslistan. Jag kom när jag fick border och sen så kom det blåa ljus och så kom det walkout och det var när Team of the Year var ute i Pax. Ja just det, du får jag grisman. Ja, men jag packade grisman nu ser. Men det är nice. Och jag kommer när jag packade Rikard idag. Ja, det är bort. Först visste jag inte ifall det var Rikard eller ifall det var Winter. Det är bort. Först visste jag inte ifall det var Rikard eller Winter. Det är en svensk centrum. Det är Jung! Och vi kan sälja honom, för jag har honom i truppen. Det är andra killen jag har. Men det här är en sån, han är handelsbarn. Handelsbarn. Det är bra. Odegaard också. Den här fick vi upp, för de kan gå upp lite. Cook. Han får du spara på. Ankare, vill du ha den i klubben? Oh. Ja, gärna. Så video, nu ska vi gå in på nästa match. Ja, men om ni undrar vad jag gör, det är Helene Noel. Jag är inne på Alvis konto. Jag har en av det. Ja, men jag tar bara in honom för att göra många games. Du har ju 40 pers på listan, vad fan är du här? Du har ju 40 pers. Du har ju Dembélé på listan, varför säljer du inte honom? Jag håller på, jag håller inte. Han har över 5-4, gå! Alltså, vi måste sälja av det tyvärr. Vi måste bli sålda. Nej. Varför säljer du en massa tränare för? Jag vet inte. Kommer aldrig bli sålda. Hon har 11 kvar, kan vi skapa allt det här? Om inte kvar så. Ja, du har 11 kvar. Vad fan har du sålt det här för? Du fan. Vad som har. Det kan ju vara kvar som har. Vad jävligt är som det är. Vad fan är det här för någonting? Ska vi... Vänta, nu har jag måste lite längre. Vad fan gör du? Nu kan jag nog börja spela matchen. Vad ska vi göra för någonting? Vad fan gör du? Vad fan gör du? Du packade ju ett infoan förut. Vad gör du? Den packade. Vad fan gör du? En 79 utan någon. Vad fan? Vad ska du göra för honom då? Jag tar aldrig med honom. Jag tar aldrig med honom. Jag får fan aldrig med honom. Det ska vara lite alldeles fel. Det där kommer inte gå. Hur tänkte du med pojk? Nej, Kristoffer Nordfeldt funkar inte. Vad gör du? Ge mig med. Varför det? Jag ska visa ett skill här nu. Så, exakt. Den är klar. Men nu köper vi honom också. Den där eller här. Va? Vi ska ju köpa Nacho sen då. Eller? Ja, när det är sålt. Ja, jag ska sälja till honom. Du ska få gå och jag den här. Vad går det långt? Vad fan annars skulle vi göra? 8, 7 på. Vi säljer på 7 och 1. Sen det skadar förresten. Ja, det är bra. Det är gratis konstigt. 3K. Ja, nu har du ju nått en till bra. Det är om inte sånt. Men för fan, kör du jävla bra. Jävlar hur mycket spelar du då? För jag ser hur mycket det har i kul. Så ska vi se vilka har ett värde. Jag har ramlat. Jag har ramlat. Varför har du han? Använder han i laget? Nej, men det är... Det är speciellt. Det är speciellt. Ja. Säljs han så parta, eller han. Säg ord då, så parta. Ska du sälja honom? Satan, du har 15 kronor. Det finns en part. Kanske för en annan skulle ni ta för 17 eller 18. Ja, jag håller på att göra så. Använder de här? Nej, för fan. Nej, för fan. Nej, guldlama. Guldlama? Ja, ja. What the fuck? Finns det guldiga lamor på? Ja, visst. Nej, men säg det bara. Det stämde pojk. Nacho. Nacho chips. Där är han. Special call. 70 av stoik. Ja, han finns ju inte. Nej, han är dyrare här. Man försöker ju bara inte få min direkt köp. Kan man gå 20k? Ja, då får vi gå och sälja lite mer saker. Ja, men han är ju sån idé. Det är ju 24. Ja, det är helvete att han är där bak. Marknad, sälj, köp menar jag. Ska vi köpa han då? Köpa han, det är bra.
riktigt bra. Så nu får du även lämna in ditt eget här. Så. Ja, så, och sen så tycker jag att vi ändå... Ska vi vinna? Nu, Olof, nu ska vi vinna den här draften. Det kommer nog inte ske. Men vi får hoppas på det. Jo, det sker. Det kan ske när Gerard är mål här nu. Oh, nej. Nej, det är inte sin håll. Nej, men det kan ske ändå. Hoppas vi. Varför möter vi ett sämre lag i andra omgången? Vad vill du? Lämna in. Ja, lämna in du. Jag har visat detta med den och igen. Ja, vi har, nu har det skött där. Jag hoppas om det. Gerard kan göra mål igen. Ja, det var riktigt bra. Det är bra. Steven Gerard med andra mål. Ja, då har vi... Det är jättekorrekt. Typen. Ska du sätta in han i laget nu? Ja. Istället för Areola Benite. Benite? Vad fan ja. Det är hans nickning. Hans nickning? Ja. Vad fan gick inte på min? Ska vi säga vilka lämnar du in? Ja, det var bara några från bänken förra året. Jag har några, det var många från bänken. Det var mer än halva bänken. Spelklipp inspelat. Varför då? Spelar du in eller lämnar du in honom? Spelar du in? Ska vi sätta in Thibaut? Courtois! Men nu sätter jag in lite bättre spelare. Ja, nu har du fortsatt. Jag tror att jag kommer ihåg. Vad tycker du man kan göra bättre? Eller alltså, det kan ju bara bli bättre än alltså. Ja, Dion kan du uppgradera till hans uppgång om du vill. Okej, det. Kan du sälja dem där? Det har sålt dem, för då har du ju råd med till bra, sen kan... Kolla om du kan sälja. Det kan jag kolla på, jag ska bara lägga in dem på bänken. Blind, han kan jag säga, kolla här. Jag lovar han kan säga. Kolla om du kan sälja han. Men det är Steven Gerard igen! Det är hat-trick. Det är hat-trick för Steven Gerard. Han kan jag sälja. Men sälj han det. Lista på marknaden, klicka till framför listan. Lista på marknaden. Det var lite tveksamt vad du skulle göra där. Ja. Han går ju för lite mer förut, eller får vet inte om... Vad ska vi sälja för? Jag vet inte. Sälja för 2K. Så. Nej, jag menar 1,5. Han gick för 2,6. Nej, kolla här. Ja, du säljer han för 2. Kolla här. 9,5. Nej, 2,6. Nuvarande bud 2,6. Vad fan får du? Det är 700. Ja, men det där är utropspris, det är inte nuvarande bud. 2K. 2. Här har vi. Lista på marknaden. Lista på marknaden. Ja, du skulle sätta ditt budet på 2. 1,9. Nu kan han buda på typ... Nu kan jag buda på typ 700. Bläddra, jag vill se mot spelare. Jag har inte så mycket spelare. Ja, rätt god på mig där, men... Jag vet, vi kan göra. Ja, nu har batteriet kopplat till från. Vänta. Jag håller på att göra lite. Varsågod, jag kan sätta en anfallning. Men vad fan, skojar du? Nej, vi måste göra så där. Vi får spela utan att kunna gå snabbt. Det är synd alltså, det är jävligt tråkigt. Ingen bryr sig mycket än. Nej, så länge man kan passa bollen. Låt det gå alltså. Det funkar väldigt bra det där ändå liksom. Jag hoppar där. Det funkar! Okej, nu ska vi göra lite speciellt. Ja, det är bra. Tänka sig. Ja, nu har jag hållit direkt. Har vi 6K? Ja, vad stod det? 5-0 eller? 4. Nej. Steven Gerard med 3 mål är 9 med. When chance are over. Ska vi göra den här väntan över? Det kan du öppna dig för att klara den. Specialkort håller och sådana, jäklar. Du har ju många sådana här grabbar. Ja. Hur lämnar vi in dem här? Jag gör ju alldeles speciellt för liksom. Men du har ingen mer ju. Ja, då håller jag. Nej, det behöver inte vara. Det behöver ju bara en till. Ja. Tänk om man vill nästan köpa. Ja.
Men han har flera. Jaha, jävlar, sätt in en var. Men han var aldrig lagligt. Mm. Nej. Är han bra? Jag har inte. Är han bra? Men vi har ju inte. Det är laget för hela. Det är jag visst. Men det har du av U-laget. Ja, det har jag. Inte. Så dina var. Awa? Det var det jag sa. Du bara, nej, han har honom. Nej, det var med dig, men. Inte Awa, han. Ja, jag sa Awa. Awa kan du kan inte lova den, för han skjuter den. Jag har Gnabry i laget. Nu får vi ta bort specialkort. Lämna in Kalu. Nej. Jag har lite kock. Jag vill lämna en han tar mig. Vill lämna en kock i lag. Lämna en kock i lag. Lämna in en jävla kock. Ja, vill lämna en kock. Lämna en kock i lag. Lämna en kock. Förlåt. Kock. Vill lämna en frukost. Vänta, Arli missar mycket. Va? Jag missar bollen. Det är bara fan försyr. Missar. Eller typ det. Min man! Nej, det var exakt det som Paula gjorde mot Leipzig. Ja, det var ju det. Leipzig. Jag tror inte det. Leipzig. Det är fint. Almin och company, saga ni en man. Just det, jag glömde att man inte kunde finessa. Ja, det var jag försökte finessa. You pick a lightning, whatever lightning, and it's a one, two, three. Jag försöker ju brunch. Ja, jag käkar ju brunch på Ikea, jag också. Ja, men vi köper han ser ett säkert rum. Det skulle du kunna tänka på det. Nej, jävla kuk. Jag vet inte vad. Vad säger du? Ingenting. Vad säger du? Ingenting, Billy! Jag hade. Jag är mitt. Hon var förbannad Lolly. Lollipop, lollipop, smakar så jävla gott. Smakar så jävla. Vad är det för jävla remix? Jag vet inte. Bra alltså. Malmöjda. Varför är det så jäkla svår? Ska Garicia springa? Jävla han bara valt av kung. Nej, vi har en turkland här. Max. Hur mycket ligger eller vad frågar man? Ta ju bara hand då, för det är ju Bundesliga och vi har en Bundesliga. Men det blir för mycket. Va? Det blir för mycket från Bundesliga då. Man får inte ha så många. Jag vet inte, nej, speciellt är jobbig som fan. Jag vet att de får upp en här eller? Ja, då kan det bli dyrare, men skit i det kanske. Det kan du göra en SPC när man bara typ tar in lite gruppdelare i ett lag och så behöver man inga länkar alls. Ja, det finns ju en bull. Ja, de finns ju där. Vi kan ju göra den med. Alla, kan du spela klart med matchen? Ja. Men jag gör ju dina speciella, så kan du göra det. Ja, men här. Titta där bara. Jag kan bara ta boll och trampa i tröm. Och jävlar. Ja, det är knappen och sönder. lite svårt så. Ja, men. Det funkar. Men det är Oskar kvar. Ja. Vad fan har hänt? Oskar? Oskar! Ja, han är kvar. Varför kan jag inte ha med? Olle, varför är du på detta visa? Ja, och you know, I can talk very important things. Yes. Ja, I talk about very important things, you know. Hector. Jonas Hector. Vi är på samma land, Max Lindgren.
Nej, men du har ju fyra nu. Det har jag. Nej, max en var det. Max en var det. Tre. Nej, jag skulle precis finessa med henne. Det funkar bra. Ja, du är mål! Ja, det är det. Han var bra. Det är bra. Spelar det var bara aldrig vi gjorde mål. Det var viktigt. Ja, men för fan. Jag satt med mål, sa du. Ja, men Gerard gjorde mål. Ja, han har gjort sitt fjärde mål för matchen. Det är sjukt, alltså. De får inte gå från Tyskland, de här. Inte. Och sa det. Man kan i alla fall glidtackla ner, tror jag. Ja, men jag får börja. Här sitter jag! Vad är det jag ser? Vad är det skrattar du? Jag skrattar inte, jag bara... Okej. Det är typ som mitt riktiga skratt. Gerard! Det är femte mål. Det är Gerard. Vad gör du för ett fett i dag? Min mamma ser. Din mamma ser inte. Heter hon Agneta? Nej, Margareta. Heter hon Margareta? Nej, vad heter Birgit? Heter hon det? Inte Birgitta. Birgit? Ja, Birgit. Det låter ju gammaldags. Men din mamma är väl från Tyskland? Ja. Ja, men då är det väl logiskt. Då är det väl logiskt, eller? Ja, jag har aldrig tackat att det är ologiskt. Nej, exakt. Kolla vad fattig det är. Kolla här. Jee! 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 Kolla vad fan var det. Kolla här. Men jag ser det din här. Han får inte fint ens. Gör det nu. Så kan det vara. Jävla bort. Lollipop, lollisnopp. Oj. Det luktar gott. Gris. Vad är det för? Koko! Han heter Koko! Bäng här. Koko bäng bäng, koko koko bäng bäng. Jag har nog dem samma. Satan, du Leif. Ta honom. Kolla här, vi kampar bara lite. Kolla på det fina packet. Det är tre nedaren ska spela dig bara. Kolla, det är nog troligt. Packade det idag eller? Ja. Om jag har nog idag på morgonen. Synd att ni inte hade en video på. Det här var sjukt. Ja, det hade varit det. De bara kampar mig lite, kolla här. Eller hade alla vi? Ja, det är min, du vann. Du vann igen. Här, du vann. Det är bra. Det är bra, det är riktigt, du vann. Ja, du måste nog. Ja, det såg du med. Såg jag. Vi vinner. Vad är det du köper? Jag köper en spelare till den speciella. Vänta, det kom upp en gammal grej, grattis till födelsedagen 13 september 2019 från Lucky. Varför kom det ut? Ja, jag vet inte. Det var fan ett halvår. Ja, det var. Det var det mig. Jävla, 1000 coins, jävlar. Det tackar man inte mig till. Det här är snyggt. Ja, men du får en annan show. Ola, det börjar. Ja, förlåt, ska jag börja varenda match? För att du gör så jävla bra. Ja. Varför har jag fortfarande en söndra kontroll? Den håller på att ladda den andra. Ja, men den har laddats i en halv match. Ja, en halv. Ta den då. PSG semifinalen, helt enkelt man gjort heller. Men vi kommer ju fan bli förlorade. Vi mötte PSG semifinal! Det där checket var nog som... Vi måste skämta. Du måste skämta. Vad är det för spel? Flytta på stolen för helvete. Men det kan vara att jag flottar. Jag orkar inte göra det här för ett sätt. Det har jag inte gjort. Bara du köp. Det spelar du på hela min kris. Vi gör det här facket. Du köper spel för alla skog så orkar inte jag klart. Vi behöver lämna av videon efter den här matchen. Ja, om vi ens kommer vidare.
Om vi ligger under med 2-0 hade lämnat vi bara. Då lämnar vi VM. Nej, 3-0. Då är det riggat. Om vi ligger under med 3-0 då lämnar vi. Då kommer... En tremendous match! Då åker matchen. Då åker... Kontrollen. Ja, då flyger ni iväg. Och då går så båda mina kontroller. Nice. Du, Olof. Grattis på förra. Nice. Ja. Olof, när du fyller år, då borde du fan önska dig en ny rosa. Olof! När du fyller år borde du önska dig en ny rosa, va? Men alltså, Olof, sluta! Jag vet inte det. Jag har inte min mobil. Jag kollar. Vad ska du göra? Men vad fan? Jag tejtar lite. Jag tittar på en massa hemma. Jo, exakt. Vad är det för hemligheter du sköter? Va? Vad är det för hemligheter du sköter? Ja, om man går in på min bokhistori. Då kommer upp lite namn där. Nej, skämtar. Nej, skämtar. Vad händer nu? Jag lämnar in alla dina spelare från ditt lag. Det är jättebra. Det är bättre. De är kvar. Jag vet inte. Jag bara skämtar ju. Ja, det var kul. Öppna. Packe. Nej, Mark. Det är lugnt, han missar det. Ja, han har missat det. Det är ju bar det väl? Nej, det är lugnt, säger jag. Igen. Bar det. Oj. Det är ju samma Aris. Han borde ha så mycket. Så att vi satt i... Inte för att det går att sälja, men alltså. Ja. Oh yeah. There you go, mate. No, it's gonna be gold, yo. Yeah, we saw it all the way. I'm already not for you. Come on, Olof. Kämpa glöden. Kämpa rönnar, oliv. Men ja, det ser verkligen ut på mig som att jag kämpar. Men gör det, Olof. Vi har liv ju här. Jag vet inte. Vi måste vinna. Men för fint. Ja, ska du köra lite squad battles? Ja. Ska du göra det? Ja, för det. Kommer han i ranket? I ranket. Ja, men förlåt! Lämna! Ja, hej då, Oskar. Så, nu, Olof! Nu tar vi rewards. Video, nu ska vi ta rewardsen, sen ska vi lämna. Ska jag säga hej då för videon då? Och sen ska vi inte spela fotboll. Det är ganska bra belöning. Oskar! Mm. Skulle du spela fotboll eller? Mhm. Vadå? Då kommer vi till Dune snart. Jäklar! Åh, fy fan, the golden man! GRAN KRIA! Åh, vilken kille! Den... Ja, vänta, vi har väl ingen vänster, va? Jag vill inte. Ja, det är faktiskt ingen bonger. Inte fan om det. Säger till mig som packar rajkan. Ja, Rugani. Så jävla bra. Cedric Suarez som har gått till Arsenal. Åh, fy fan. Suarez, vilken kille. Ingen av dem här kommer kliva in i laget, men... Ja. Tack för att du har kollat på den här videon, Olof. Jag säger det. Va? Hejdå.